Jag följer Annika Strandhäll på Twitter och för några dagar sedan när jag satt och scrollade lite grann så fick jag se att hon skrev så här. Mycket läsvärt av Alex Schulman Det är dags att stanna upp och tänka till Hur vill vi att Sverige ska se ut i framtiden? Punkt ja. Annika Strandhäll, för er som inte vet vem det är och snart så kanske det inte är det, får man väl lov att säga i alla fall. Det är väl ganska sannolikt att hon skriver nog inte in sig i historieböckerna. Det kanske inte den här filmen gör heller, men hon kanske trillar in på den i framtiden och råkar titta. Och Annika Strandhäll är, när det här spelas in, Sveriges socialminister. I den, får vi väl anta, avgående regeringen. Hon är nog mest känd dock för att ha lagt ut den här bilden på 'smartaste bästa tjejgänget' på Instagram. En bild som fick en del kritik och som togs bort igen när hon och de andra, eller ett gäng från regeringen där, ett gäng kvinnor, var ute och, ja, såg väl ut som om de var ute och festade som ett annat gäng fjortisar eller så. Nåväl, det intressanta var ju då vad Strandhäll rekommenderade och det var en artikel i Expressen av eh, Alex Schulman. Han skriver där att han har eh, läst, också i Expressen, eh, att så kallade gated communities, eh, eller grindsamhällen som någon har kommit på att det ska heta på svenska, har blivit vanligare och kommer att bli mycket, mycket vanligare. Utanför Gnosjö så planeras ett sånt just nu i eh, ett projekt som kallas för Strandudden. Och Schulman han, han är ju lite skojig, vass penna och sådär, så att han skojar till det lite grann och skriver att han undrar över vad de rädda i Gnosjö egentligen är rädda för. Är det äppelpallare? Är det jultidningsförsäljare? <här> är det... <här> ja, han är för rolig, Schulman, va? Busringningar på dörrarna? Är det ungdomar som pratar med höga röster eller varvar moppen på gatorna? Eller är det direkt reklam trots en lapp på dörren där det står att man undanber sig reklam? Är det att det kan cykla förbi någon utanför som man inte känner igen? Ja, enligt Kjolman så kan det finnas mycket som de här rika knösarna i Gnosjö är rädda för och därför väljer att flytta in i gated communities. Att, så att säga, flytta in bakom murar och gömma sig. Ja, kanske inte gömma sig så mycket, men flytta in bakom ett staket med, med en grind. Alex förstår inte alls det här. Han menar att eh, de flesta forskare är överens om att vi snart kommer att ha många grindsamhällen i Sverige. Och därför kan inte han skratta åt det här. Vilka de här flesta forskarna är vet jag inte, men jag delar nog de flesta forskarnas slutsatser. Vi kommer se fler sådana här. Jag har redan pratat lite om det här nämligen i en film som jag kommer länka i samband med den här filmen. Under i den där texten som ligger där som de flesta inte läser. Men läs den! Ibland skriver jag spännande grejer Och där kommer det i alla fall finnas en länk då till den här filmen som heter Öppna gränser eller öppet samhälle. Där jag tar upp grunderna för mitt resonemang. Och det var en av de första filmerna jag spelade in här när jag hade skaffat en YouTube-kanal. Eh, många har nog inte sett den och den eh, Det jag säger är, är värt att titta på om jag får säga det själv faktiskt. Eh, ja. Jag ska inte överrösta mig själv med berömmen. den är för jävla bra. Det, är den, det är den. Eh, Titta på den. För att sammanfatta lite kort bara så kan man säga att öppna gränser skapar ett slutet samhälle. Vi måste välja om vi vill ha ett öppet samhälle eller om vi vill ha öppna gränser. För vi ser det nu, det som pågår här. Vi ser att intressena för de här grindsamhällena ökar. Vi ser kodlås och spärrar för att komma in på skolor runt om i Sverige. Vi ser stängsel runt om. Jag har sett skolgårdar som eh, ser ut i princip som fängelser. Med galler runt om skolgården. Vi ser övervakning via kameror som kommer upp på fler och fler platser i vårt samhälle. Vi ser rop efter fler poliser. Vi ser en ökad allmän otrygghet. Och så här var det inte förr. Det har inte varit så här. Och framförallt så måste vi titta på det här att det här har med mångkulturen att göra. Mångkulturen skapar en allmän otrygghet hos människor. Och det är den här allmänna otryggheten som människor vill komma ifrån. Jolman hade kunnat skriva mer om det här med människor som låser in sig. Varför skojar egentligen Alex Jolman bara om svenskar som eh, söker sig bort från eh, det, det öppna samhället? Men inte om andra människor? Varför skriver han till exempel inte om det judiska ålderdomshemmet på Guldheden i Göteborg? Där judar på ålderns höst drar sig tillbaka bakom högt stängsel, övervakningskameror, vakter och bevakad grind. Jag roar mig lite grann med att titta på vilka som bor där. Ett femtiotal människor. Här finns en nära anhörig till en av Göteborgs mer populära politiker som gärna talar om mångkultur och hur bra det är med öppna gränser. Här finns en tidigare soldat i den israeliska armén. Här finns en tidigare kapten i kommunistiska polska folkets armé och militärdomare i det kommunistiska Polen. En man som medverkade till att spärra in och döma människor som var antikommunister. Rena politiska arresteringar. Här bor totalt ett femtiotal judar som har valt att flytta in bakom stängsel och övervakade entréer. Till och med sådana slussdörrar för att komma in. En av männen som bor där, en äldre man, han säger så här i en intervju med en tidning. Jag har upplevt nazister på 30 och 40-talen, men då behövde vi aldrig ha skottsäkra glas som vi måste ha nu. Nu måste vi uppmana människor att inte visa sig ute med judiska symboler. Så var det inte på 40-talet. Det var mycket friare. Nu finns det många judefientliga element i samhället. Ny nazister är väldigt rädda för att ge sig på oss. Men det finns ungdomar från den muslimska världen som har tryckt på sig att uttrycka sig fientligt mot judar. Det är skrämmande att mina barn och barnbarn ska behöva uppleva det. Skratta då, Alex Schulman. Varför hånar du inte de här figurerna? Skottsäkra glas är det de behöver. Har de utsatts för speciellt mycket skottlossningar mot sina fönster på ålderdomshemmet. Ja, jag vet ju att det har varit att i Trollhättan, inte så långt från Göteborg, men där var det svenska åldringar som blev beskjutna i sitt ålderdomshem. I gettot utanför Trollhättans centrum. Det öppna samhället skapar konflikter. Vi ser religionskonflikter som de här judarna vittnar om. Men vi ser också stöldligor, vi ser gruppvåldtäkter, vi ser allmänt kaos, vi ser bilbränder En enorm otrygghet, kort sagt Det är lätt att sitta som Alexander Schulman, som fötts in i kultureliten och skoja om människor som väljer att flytta in bakom bevakade murar Men där ute finns en verklighet som politiker, pack och kulturpersonligheter har skapat. En verklighet där människor inte känner sig trygga. En verklighet där de som har råd flyttar. Men de som inte har råd låser in sig i sina egna hem. Gamla människor som inte vågar gå ut. Och som sen får sitta och läsa, om de nu köper eller går in på Expressen eller följer Annika Strandhäll på Twitter. Men som sen får läsa om hur fånigt det är att känna sig otrygg i det här samhället, den här helvetesstaten som ni håller på att skapa. Det är öppenheten som skapar slutenhet. De öppna gränserna. Vi måste välja. Ett öppet samhälle eller öppna gränser? Annika Strandhäll kan skåla med smartaste tjejgänget så mycket hon vill och raljera över människor som känner otrygghet. Men de flesta människor lever inte med livvakter och fria taxiresor. De lever ute i den verklighet som Annika Strandhäll och det smartaste tjejgänget har skapat. Jag måste upprepa det här ytterligare en gång. Öppna gränser skapar ett slutet samhälle. Stöd min informationssatsning. Det kan du göra på olika sätt. Tycker du att filmen var sevärd på något sätt, så hjälp mig att kunna bli bättre. Då kan du swisha till 0735090440, alltså 073 50 90 440. Tyckte du filmen var bra, men har ingen lust att eh, ge vika för tygeri eller vad eh, somliga har skrivit, så dela filmen. Dela den på sociala medier, skicka den till eh, dina bekanta. Tala om för folk att jag finns på Youtube och har en kanal som du tycker är sevärd. Tillsammans så ser vi till att nå ut till många människor. Du kan också följa mig på sociala medier, jag finns lite överallt. Sök eller titta i texten där nere så hittar du länkar till allt möjligt. Jag tackar för att du har tittat och hoppas att du har en fortsatt bra dag.